Hej allihopa och välkomna till Gör det själv instruktioner. I dagens video så ska jag visa er hur man justerar ett armband i det här fallet. Jag har lite smycken som jag har gjort själv som ni säkert har sett i tidigare videos. Idag har jag till exempel det här armbandet. Men det är alldeles för kort för mig, det går inte runt min handled. Så i dagens video så ska jag visa er hur man gör för att förlänga eller förkorta sina egna smycken. Så till min hjälp här så har jag en låda med lite olika kedjor och olika fästen till smycken. Och två tänger. Och för det här armbandet som jag faktiskt har använt som nyckelring tidigare. Men som jag nu tänkte göra om till ett armband. Eftersom jag nu kan göra det längre. Så jag ska använda mig av en sån här vanlig kedja. Eller en länk som består av ett antal ståltrådsringar som sitter ihop. Och sen så har jag fästen här, två stycken, som jag ska sätta i varsin ände av mitt armband. Och en vanlig krok som ni ser används till de flesta armband och halsband. Så jag ska börja med att klippa av änden, de här snörena som jag tidigare använt för att fästa ändarna på mitt armband. Jag börjar med att klippa av dem och sen ska vi sätta fast den här metallfästet. Och det här är egentligen en metallplatta som liksom är ihopvikt så att säga. Så man kan vika upp, vända upp den lite och sen så kan man klämma fast den över sin ände. Och sen använder jag mig av den ena tången för att klämma ihop den så att den sitter fast. Och den har en bit med liksom tänder eller vad man ska säga, så att den sitter fast ordentligt när man har klämt ihop den. Sen ska vi göra precis samma sak på andra sidan. Så vi börjar med att klippa av de här ändarna, tåtarna här. Sen så tar vi en likadan del och sätter fast på den här sidan. Så vi öppnar den, klämmer fast den och sen klämmer vi ihop den med hjälp av våran tång. Och sen kan ni snygga till lite runt omkring med saxen så att ingenting sticker ut. Så här ser det ut nu. Nu ska vi använda oss av den här länken. Och den består alltså av ett antal små ringar av ståltråd. Och varje ring har ju en öppning. Så vi behöver två tänger till det här. Den ena håller vi fast själva ringen med och den andra ska vi liksom bända upp den med. Och sen när man har satt fast den i det man ska sätta fast den i så gör man precis samma sak för att stänga den igen. Men ni behöver vara försiktiga och se till att ni bara böjer ringen i sidled så att ni inte förstör själva formen. Därför att när ni trycker ihop den igen så vill vi att det ska att den ska liksom stängas ordentligt. Och det är svårt om man har liksom böjt ut den för mycket. Så vi klämmer fast våran kedja här i det ena fästet. Och sen är det bara att kolla hur lång kedja vi behöver för att det ska räcka runt våran handled. Nu mäter jag runt min egen handled här och det såg ganska bra ut. Om det är för kort så kan ni alltså bara sätta till mer kedja och välja antalet ringar ni behöver för att det ska bli tillräckligt med längd. Och hellre för långt än för kort givetvis, för att i andra änden så ska vi sätta fast en sån här krok som ni ser. Och den i sin tur, den kan man ju sätta fast i vilken ring som helst. Så då gör det alltså ingenting om kedjan är för lång. Så nu så knipsar vi fast den på precis samma sätt i ena änden. I andra änden så har vi kedjan och så här ser det ut när det är färdigt. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var till hjälp. Nu vet ni alltså hur ni ska göra för att förlänga och förkorta eller justera era egna smycken. Ge mig gärna en tummen upp om ni tyckte att den här videon var till hjälp om ni gillade den. Gå in på vår kanal och titta på våra tidigare videos. Ni hittar säkert en massa där som ni tycker är användbart. Dela gärna videon med era vänner också och prenumerera gärna på vår kanal så får ni se nya videos så fort de kommer upp. Så jag tackar så mycket för den här gången och vi ses i nästa video. Hej då!